Då kör vi igång andra halvlek. Vi leder 17-9. Yeah.
Yeah.
straffkast. Lugi och 2 minuters utvisning för Kärnas nummer 23, Oliver Edvardsen. Thank you.
nummer 22, Niklas Gabrielsson. Thank you.
för Lugier, Albin Karlsson, studsmästaren. Oh!
Om vi bara drar lite på sidan, mycket bara. Kom med. Stå här, sliten! Nummer 23, Hannes Ahl. Där är matchen slut och Luleå segrar med siffrorna 29-19.